Ja, kaffe. Bruse! Bruse bärsärk! Han kan vara lite... Ja, det blir lite efter... Det får bli efter hur det är hundra. Ja. Nej, det tror jag inte. Den passade Jimmy, han är slag. Ja. When they met she was 15. Ja, det är bra ut. Ja, tycker jag. And she already knew she was gonna die. She got weaker every day. As the autumn leaves flew by, until one day she told him, this is when I die. Fell too steep, and the worst would never.